För dig som samlar historiskt intressanta, signifikanta objekt så har jag ett väldigt trevligt sådant här. Det här är en medalj utgiven, den är utgiven av Göteborgs borgare då 1790 och given till Gustav III som tack för att han hjälpte till att rädda staden Göteborg då från den danska härens anfall 1788. Innan jag då går in på själva medaljen så kan jag ge en kort historisk bakgrund då. Och då när Gustav III på eget initiativ och mot konstitutionen 1788 anfaller Ryssland då och därmed startar det så kallade Gustav III:s ryska krig så uppstår då en besvärlig situation för Danmark. I ett traktat som är slutet då mellan Danmark och Ryssland 1773 har Danmark förbundit sig att bistå Ryssland med 12 000 man, 6 linjeskepp och 3 fregatter om Ryssland då blir anfallet. Och då snart efter det svenska anfallet på Ryssland då, så kräver Ryssland att Danmark håller sitt löfte om att gå med i kriget mot Sverige då. Så när då Gustav III nås av det här beskedet att Danmark har enligt avtal med Ryssland ingått i kriget så utbrister han då, jag är räddad. Och det här kan ju vara lite lustigt och märkligt då mot bakgrund av att Gustav III nu anfallit Ryssland. Men många officerare och var motståndare till det här ryska anfallskriget och att framgångarna dittills hade också varit ganska få. Och ingen önskade väl sig då ytterligare en fiende. Men Gustav III då, som var en skicklig politiker, tog det här tillfället i akt, alltså som en gyllene möjlighet att vända den svenska opinionen till sin fördel. Och han reser då genast tillbaka till Stockholm efter att ha lämnat då det här militära befälet i Ryssland då till sin bror hertig Karl som också senare blir kung som Karl XIII då. Och väl hemma i Sverige så reser då Gustav III till Dalarna för att få flera frikorps att ställa upp till landets försvar mot danskarna. Trots starkt stöd har Sverige inte mer än 10 000 man och måste dela dessa dessutom för att försvara Skåne, Jämtland och västkusten. Danskarna anfaller då med en styrka av mellan 8 och 10 000 man då varav lejonparten är norrmän. Och enligt vissa källor då under befäl av en prins Karl av Hessen. Och de anfaller då via Bohuslän den 24 september och de avancerar snabbt längs västkusten då Vänersborg vid Vänerns sydspets mot ett svagt svenskt motstånd. Och överste Johan Werner Tranfält måste då förskansa sig i Kvistrum norr om Uddevalla med sina bara 700 man. Men besegras snabbt då den 29 september av den då betydligt större danska truppen då under generalmajoren Mansbachs befäl. Och det här går ju ganska snabbt, det är en ganska snabb affär då. Danmark rullar ju upp det lilla svenska försvaret då och intar Uddevalla, Vänersborg och Åmål och begär då redan den 6 oktober att Göteborg stad ska ge upp. Men nu har då Gustav III då samlat de här trupperna från Dalarna och han ingriper då resolut då som historieberättarna beskriver och avskedar den passiva kommendanten generallöjtnant Adolf Rudolf Diretz och utnämner generallöjtnant Johan Sparre i hans ställe. Göteborgs försvar rustas nu upp i snabb takt och den 6 oktober har dessutom Sverigevännen och det engelska sändebudet Sir Hugh Elliot kommit till staden och han medlar den 6 oktober fram ett kort vapenstillestånd med danskarna. Och i vanlig ordning då så blandas ju då stormakterna in i spelet här. Det här är ju en Man vill ju inte att endera landet Danmark eller Sverige ska få för stor maktposition då, så det gäller att balansera här. Det här stilleståndet då, det förlängs och sedan under medverkan av bland annat då det preussiska sändebudet greve Adrian Heinrich från Borke i olika omgångar fram till maj nästa år då.
Och som sagt var, det är viktigt att förstå att det här är ett politiskt spel på hög nivå. Och Danmark då, som ställs inför den här övertalningen, både från England och från Preussen då, och med hot om att de ska intervenera då, det vill säga anfalla danska Holstein. Och det här allt starkare försvarsverket då, som har rustats upp då i Göteborgs stad, gör att den danska hären avtågar den 12 november tillbaks till Norge, och Sverige står som segrare då. Och det var ju också bekvämt att de här striderna, som egentligen aldrig blev av i någon omfattning, avslutades så tidigt, för då kunde ju då krigsansträngningar återriktas mot Ryssland då. Och då det här kriget då, som har gått till historien då som teaterkriget, just därför att det var mest, ska man säga, trummor och bjällror och trumpeter och inte så mycket stridigheter. Den norsk-danska hären förlorade till exempel bara 8 man genom stridshandlingar. Och först den 9 juli då 1789 ger då danskarna formellt upp då inför den här samlade övermakten då, England, Preussen och Sverige, och avger då en neutralitetsdeklaration. Och som sagt var, tittar man sen på den här medaljen då, så ser vi ju på åtsidan här Gustav den tredjes porträtt, och i omskriften så kan vi då läsa konungens titel Gustav den tredje, DG Rex Svecia. Under bilden då så har vi gravörens namn då, Carl Gustaf Ferman. På frånsidan så har vi krigsguden Mars då, hållande en sköld med Gustav den tredjes monogram. Och han står framför då den sittande, den tronande, en kvinna då som ska representera Göteborg. Och här i avskärningen då så har vi då årtalet då för, och datumet, alltså oktober 1788 då. Och som sagt var, det var ju då Göteborgs borgerskap som bekostade utgivningen av den här medaljen, och den gavs då till Gustav den tredje i guld och till höga dignitärer i silver då. Alltså det här är ju då en sällsynt medalj till en historiskt signifikant, eller ja, historiskt signifikant, i alla fall en historiskt intressant händelse, när danska hären anfaller in i Sverige och rullar upp det lilla svenska försvaret, och i princip är nära och intar även Göteborg då, om inte Preussen och Storbritannien eller England då hade blandat sig i det här. Så att för dig som är intresserad av svensk historia och numismatik i kombination och praktfulla pjäser, så är det här ett sådant fantastiskt objekt då. Okej, jag hoppas ni tycker det har varit lite intressant att lyssna på det här. Tack ska ni ha. Hej!